Rosing Rasmussen fra nästan Hjärtat vid Signon. Jo, tusen takk for det. Rosing, det blev en sera jaun och spännande tester. Hur helt du skölde Jack? Vi hade kommit väl från början och men som mitt i fyra läget då blir det komma åter och vi kom också från time natt. Tid vunner vi en mål till sist. Blev det ganska så spännande för Tikkon som spalt i Eisne. Ja, men det är allt sålt spännande. Hur ser det då? Senast så är det så spännande det stall det var mot SUI för skala en första åren så. Det är snarare som man vän vi gör. Ja, det nämnde själv att det fights som är så spännande, men är det man stolt att spela att det är spännande? Ja, det är alltid ja. Det är allt. Hur ser det då? Alltså hvis man vinner så så är det så. Är det minst att Disney framme vill lukka spännande? Nej, vi vill helst unna där tryckt talje. Nu är det grejer i FN-finalen. Vilken kandidat hade helst instickon i finalen? Det vet jag inte. Jag har alltid KF och VF är två stärskli. Jag tror inte stäckningar fram med dem, så det gör jag. Men det är ju så jag mötte VF, nu har vi haft KF i semifinalen. Roger Aspen, NFL Hjärtat och gå ut nu. Tusen tack för det.